Malmö Arena håller på att rigga sig inför helgens SM-finaler i innebandy. Malmö är den bästa arenan på bästa konceptet. Regionen är med, arenan är med, förbundet är med. Alla är med på banan och ingen annan stad kan matcha det helt enkelt. Vi bygger om det mesta i arenan kan man väl säga. Vi försöker utsmycka den, vi lägger golv och gör ordning så att besökarna får ett riktigt, riktigt bra upplevelse helt enkelt. Vi har 250 funktionärer ungefär. Sen har vi 120 spelare. Det är pressfolk. Vi har över 1000 akkrediteringar kan man väl säga. Skåne är Sveriges näst tredje största förbund. Vi har runt 12 000 licensierade spelare.